Kan väl inte vara farlig, säger Bamse och drar ur korken. Milda makaroner, var kom den ifrån? Jag är anden i flaskan. Jag har suttit instängd här i 1000 år och nu ska jag hämnas. Jag börjar med er, mullrar anden. Så otacksamt, vi hjälpte ju ut dig, säger Bamse. Bryr jag mig inte om, min 1000 års ilska är för stor, säger anden. Vi måste hjälpa dem, jamar katten. Vad är det Skalman skriver för konstigt på ett papper? En massa siffror som han fick fram genom sin special-tv. Han stoppar lappen i sin bil.